välkommen till dagens lucköppning eller unboxning eller vad vi nu ska kalla det. Men jag tänkte nu kör vi igång istället för att prata massa strunt. Där nu var allt klart och vänligt och glöm nu inte kommentera, subscriba och sen var det, och just det, likea, så hörs vi imorgon. Tjena på er.